Hallå, välkommen till video. Fett kul att ha som ett dunder. Kom hit. Jag har haft samma grill fett länge hemma. Det är Weber, det är en kolgrill. Och jag känner bara så här, det är dags för en ny grill. Jag vill ha en stor, fet Weber. Jag vill ha en gasolare. Folk kanske känner så här, Samuel, du och en gasolare. Du hade ju en kolgrill innan, du ska ha kolgrill. Kol är en bättre smak och bla bla bla. Genom så här, jag har grillat fett mycket på gasol nu senaste. Jag tycker det verkar fett nice. Jag är bara sugen på att köpa en ny grill och kolla vad den går för, helt enkelt. En Weber såklart. Jag hittade en grill som heter Weber Genesis 2. Jag tycker den verkar riktigt nice. Det är en gasolare som sagt. Och jag ska köpa nu, jag och Theo ska köpa en. Theo bakom kameran. Ja. Tjena, hej. Tjena. Och sen tänkte jag faktiskt bjuda hit några vänner ikväll och grilla lite burgare. Några vet att jag ska köpa en grill, några vet inte. Jag tänkte bjuda hit några polare. Tror Joppe kanske inte kan komma. Vi får se i alla fall. Så jag har lagt en beställningsvara på den här på Elgiganten. Så jag och Theo ska då hämta den nu och köpa lite nice grejer. Sen ska vi göra riktigt feta burgare på min nya grill här ikväll här ute. Det kommer bli jävla nice. Glöm inte att lämna like på den här videon. Prenumerera på kanalen, nu. Pausa och lämna en sub. Vi är fett nära 100 prenumeranter, så om alla bara pausar videon och lämnar en sub så kanske jag når 100 prenumeranter. Då kommer en specialvideo där jag skriker 100 svampar. 1000 svampar! Nu då vi köper grillen, där kommer fett nice, häng med. Double up. All right, vi ska in på Jula nu och köpa lite så här salt och peppar grejer som man liksom, ja de är skitnice i alla fall. Följ med in, vi ska göra riktigt nice grejer. Alltså vi ska steppa upp gamet på början till nästa nivå, häng med in. Okej, efter mycket letande så hittar vi det här. Vi har gått förbi den här sektionen här typ 10 gånger. Okej, här har vi den, det här är riktigt nice. Man häller peppar i den och salt i den. Och så trycker man på en knapp där, och så är det så här en lampa här under. Så bara kommer saltet och peppar alltså ut perfekt, det är skitnice. 299 för den här, jag har testat en sån här, den var riktigt grym. Så det här är asbra verkligen, så nu blir det liksom perfekt. Vi klipper den här och gör vår grej. Nu är vi på väg till Eleganten, vi ska hämta ut grillen helt enkelt. Weber, alltså bam, jag är så fucking taggad. Det är kommer nice som fan. Så vi är här i cyklen nu, vi ska hämta ut den och jag är taggad. Och vi har en till gäst nu som kommer ikväll. Så vi är, det är du och jag Theo plus tre tillbörjare. Vi ses på Eleganten när vi ska hämta ut grillen. Jag vet inte om den kommer få plats i bilen. Jag hoppas, vi löser det på något sätt. Vi löser det, all right, tjena hej. Vill vi in helt enkelt. Ska hämta skönheten. Gör din grej till dig. Jag gör min grej. Snyggt. Så. All right, vi har lite problem här. Vi får inte in grillen. Den är för stor. Så Teda håller på att köra lite byggare Bob-stil här. Minecraft igen. Det är Minecraft. Jag ska köpa en A6 istället för en A4. Det här går inte in alltså. Det är på håret att den inte går in. Alltså vi snackar någon millimeter typ. Centimeter typ. Jag vet fan. Så det här är lite knasboll om vi kan lösa det här inte. Jag trodde inte det skulle vara så här stort. Det här var mycket större än vad jag förväntade mig om jag ska vara ärlig. Det här har jag haft till alla kartonger typ. Ja det är så. Min plånbok. Snygga brallor förresten. Ser du? Vann du min GOE eller? Exakt. Ja. Men då, jag lägger ner kameran. Vi ses när och om kartongen kommer in, eller grillen kommer in, för just nu är det lite tjena hej på den alltså. Okej, vi släpper bort lite kartongbitar och den åkte in precis nu, så nu är det upp till bevis här. Om vänta, om du håller i den så till där, och så testar vi. Den här kommer att tryckas ner ändå, skulle jag. Okej, jag tvekar, eller jo. Nej. Vi trycker in lite till. Ja, men det går ju. Alltså det är bra här typ. Minecraft har hjälpt oss genom livet. Det har det fan gjort. Tacka fan för att man spelar Minecraft om man var 12 alltså. Vänta, den snubben. Så gjorde Minecraft. Notch. Ja. Notch, jävla gud. Såja, fan vad nice, snyggt. Jag köpte lite sån här grejer också. Weber-verktyg. En självklarhet om du frågar mig. Så nu har vi fan grejer alltså. Nu blir det nog att dra till Ica. Och liksom måste köpa gasol också. Knasboll. Ja, vi måste rulla nu. Tjena hej nu. Ja. Sen blir det Minecraft bygga hemma och bygga upp den här grejen också. Men det är en annan femma. Jag tror jag skulle gå på typ så här 3-4 spänn. Det gick på 1,6 och jag tog den lilla till då. Jag tog en 5 liter eller vad det heter. Jag tänkte ta en 10 först. Jag vill ens veta vad det skulle kosta, men vad? Ej vad dyrt. Alltså, jag bara ska köpa en grill idag. Ja, jag kollar priset på grillen. Det blir lite dyrare. Jag köpte lite fler grejer till den. En sån här, alltså. Satan. Fan. Men ja, då har vi en gasoltub och vi har den en grill. Den ser sketen ut också. Ja, den ser lite, den ser jävligt ful ut. Ja. Ja. Nu måste jag åka hem för nu ska jag. Vi är lite bråttom nu. Våra gäster kommer snart. Jag ska ut med båten. Ja, just det. Theo ska hämta våra gäster med båt till playan helt enkelt. Så nu drar vi hem. Jag ska bygga upp den här grillen så länge och sen får jag då köpa lite kött och grejer under tiden typ. Det blir lite stressigt nu men fan vad kul. Ikväll ska vi inviga en ny grill och vi ska ha lite grillfest med boysen. Som sagt, jag har varit borta i en månad från Stockholm ungefär och jag har inte träffat de här grabbarna på alltså över en månad. Det är nästan en och en halv, två månader vissa. Så det ska bli jävligt kul att träffa boysen igen, liksom. Så lite grillpartaj hos oss, eller partaj, lite skönt häng med boysen liksom. Så vi syns när vi kommer hem helt enkelt, då bygger upp den här grejen, inte den här. Tjena hej, den stadiga pjäsen är hemma. Tog lite tid att få upp den, men nu är den här helt enkelt, jag tänker bara att här ska grillen stå. Här då. Den andra grillen står alltid på baksidan, så kolgrillen då. Så här har man liksom en skön view.
över landet liksom. Här står gillen, här softar man, här sitter man, käkar lite. Och mår som en king helt enkelt. Nej, det kommer bli riktigt nice. Jag ska bygga upp den här gillen, så jag tror jag kör en timelapse på det. Jag får se om jag fixar själv, för Theo ska då möta upp de andra på båten och grejer ute på sjön där. Så vi ser det gå helt enkelt. Så nu kör vi. Jag sa att du skulle komma senare. Vadå senare? Du skrev ingen... Jag vet, jag sken nu. Kom upp och kolla vad du på bygger. Jag har en jättebra chansning på vad ni egentligen bygger just. Nej, det är så. Vad är chansningen då? Kan inte jag säga. Nej, det kan du inte göra. Se här. Ja. Jag såg lite hjul. Ja. Så kanske man ska rulla iväg grillen med. Snyggt! Är det monster-touch? Det är monster-touch? Nej, det är ingen monster-touch. Monster-touch är ju där bakom. Det här är en Genesis 2. Okej. Okay. Factory New. Så inte Star Trek dock, men ja. Nej, nej, alltså, vadå? Alltså, antal börjar det. Stör in där vid sidan av. Det är fan den. Jävlar, det är fan vad skitkul. Alltså, jag gör det, varje gång. Nej, men det är världens projekt att hålla på med det här. Så nu fick jag faktiskt hjälp av farsan här. Så ni får se när grillen är klar. För det är... Kolla bara alla de här grejerna. Det är mycket grejer som ska pusslas ihop. Det blir jävligt bra när det väl är klart. Hoppas jag i alla fall. Så vi ses när det är klart. Så tjena, hej. Okej, Sam håller på att bygga ihop grillen hemma. Jag är på väg ner till stranden för att ta båten över till Saltsjöbaden och hämta lite boys som vi sen ska grilla med tillsammans. Får se hur långt Sam har kommit igång med grillen sen när vi kommer tillbaka hem. Där har vi den. Jag ska bara över typ dit, till andra sidan där, hämta dem. Så det är lite bara 5 minuter över båten. Händer! Han är tillbaka på kanalen. Nej, fan, jag har inte träffat Julian. Alltså, jag har inte träffat Julian på en månad. Och det känns så jävla konstigt, för du är så jävla lugn. Sätt dig ner. Julian, visa ditt hår. Det är fan långt. What the fuck? Hur mår vi? För jävligt. Blöta. Hela glasa är seeing. DJ! Yeah! Vad händer, Dulle? Jag har fått hår. Här, ta min. Just det, jag har fan fått körkort allting. Just det, men då, just det. Jag och Dulle har inte sett på sen Nocco-festen. Jag tror det är snart 2 månader sen, va? Ja, 14 juni tror jag. Okay, jag kan säga så, Dulle. När jag har varit i Skåne, till Lysanne och allt det där. Alltså, jag tror nästan varannan snubbe som har kommit fram till mig och så här, ta bild och snacka och grejer, har frågat. Vart är DJ Dulle? Vad fan är jag? Jag vet inte själv vart det är. Folk måste skriva till dig också och fråga. Ja, de bara, fan, varför är du i Skåne? Ja, de har sagt det, va? Jag har fått nytt jobb på ICA, så jag känner att ICA. Okay, men jag, Dulle, och Kåre. Vi tänkte då köpa lite käk så länge som vi ska grilla sen, medan de där uppe håller på och krigar och försöker få igång grillen och bygga upp den. Så vi tre, vi drar och köper lite dunda grejer. Let's go. Go! Fucking weekend! Kolla på Joppes nya video på Instagram, så ser ni. Nej. Har du inte sett den? Nej. Har du inte sett den? Kolla på den. Vi är tillsammans. Tänkte bara berätta att jag har tagit ett beslut om att bli vegan. Jag har kommit på att det är så mycket bättre för både mig själv och miljön. Och dessutom jävligt gott. Högrevsburgare vill jag käka. Nice att just högrevsköttet är det som är på King Kong-vara. Det gör vi. Jo. Okej, jag tror vi packar på oss typ 2,5, närmare 3 kilo högrevsfärs. Så ja, vi är 5 pers, men vi är boys och vi är hungriga, så vad fan ska man säga liksom? Nu kommer vi till den jobbiga delen, att vi är ju på City Gross och de har inte IKOS här. Men jag ser ju, här ser jag något väldigt så här, ny budgetost. 10 skivor liksom. Det som är budget är så bättre, känner jag, eller? Ja, okej, kanske inte. Jag ser ju här dock att det är 2 för 28 på den här rackan. Ska vi köra sån här? Det är 10 skivor. Det ser som fan något jag på mackan, du ser på... Ja, det är din bild på en smörgås där liksom. Känns ju lite... Jag vet inte vad... Cornelius säger att det här ska vara bättre än Skans. Jag säger bara, Skans är ju liksom... Vad tycker du om deras köttbullar? Skans och köttbullar går alltid hem. Ja, och när man luktar på de råa, vad luktar det då? Ja, fan vet jag. Vet inte. Luktar som Daniels fjärta alltså. Vi slängde i lite ostar här. Vi tog en chiliost. För de som vill. Så tog vi vanliga cheddar för de som vill. Lite så halv onajs. Men alltså, jag vet inte. Vi slängde bara i. Osten är inte så viktigt. Eller jo, det är ju viktigt. Osten är pengar. Lite oklart vad vi tog för ostar. Men det blir bra på grillen liksom. Fan, det är en Weber. Har du tid som filmar inne? Jag frågar någon vakt typ där borta. Vi ska göra högrevs... Inbörjare. Så ja! Okej, vi har varit iväg och handlade lite nu. Alltså jag måste bara säga, jag krigade, jag filmade det, men jag krigade sönder för att få den där bröden. Ja, nu går han iväg med dem. Jag gick först in på City Gross, sen gick jag in på Coop. Och sen fick jag dra till Hemköp nere vid någon hamn där vid Kustberg typ. För att de hade bara, du vet såhär, dåligare ut såhär bröd med frön, du vet såhär. Sånt. Men jag köpte såhär surdegsgrej. Vet du hur bra det är sånt vi käkar i Skåne, du. Alltså de där bröden, när man grillar dem, de blir dunder. Så nu har vi bra grejer. Jag ser att grillen är helt klar, eller är den helt klar? 100%. Eller grejen är, vi fick, alltså det är fuckat, för det är, vi saknar några skruvar, så vi vet inte om vi kan starta den. Du lallar med mig.
Nej, fråga till. Men vad... Under fucking gasbollarna ska de här skruvas fast. Okej, men vad... Är du säker? Nej, men jag tycker att vi tar kolgrillen för att vi... De lallar bara med mig, grillen funkar. Jag hatar det. Nu kör vi då. Sådär. Så jag trycker en gång. Fireball. Okej, nu är grillen igång. Här är halva, tror jag. Där är bara, ja. Jalla då. Det där är en avsäng, då. Det är noll där. Vänta, va? Men då ska den dit. Ja, precis. Då ska den dit. Nu är det dags att börja kötta och göra sin grej. Kramar lite burgare. Tjena, hej. Tjena. Nu har vi de här redo. Vi har salt och vi har peppar i dem. De är riktigt nice. Jag kan dra en test här. Nu kommer det salt och peppar av allt här. Skit nice. Vi har de här som jag fick i studentpresent. Jag vet inte om ni har sett min video ifrån. Här står i alla fall Samuel, King of the Grill. Vi har lite högrevs färs här också. Och det här är en större bricka. Här står det grillmaster, tror jag. Nej, det står barbecue master. Så jag slängde bak sidan här. Nu är det viktigaste. Det är slår den rejält. Nu fick jag till en bra träff där också. Kör en till bra träffar. En till bra. Nej, men jag gör på den här då. Knyt näven. Knyt näven. Ja, men den glider. Okej. Sådär. Fick du på det? Okej, men det där är en bra träff, känner jag. Men grejen såhär, jag tvättar händerna. Så var inte rädda för det. Och nu tänkte jag faktiskt börja krama lite kött. Peppra och salta och så vidare. Och sen tänkte jag faktiskt daska upp det på grillen där bakom mig. Ser du inte hur fin den står där? Kolla, alltså, den är så fin. Vad gör du? Rör inte min grill. Jag skålade av din gamla rackan, kolgrillen. Jag tycker lite synd om den egentligen, om man ska vara ärlig. Den har varit med om väldigt mycket oväder och allt möjligt. Men det är kul, det är roligt alltså, det är ju det. Jag kommer till början, ses vi när jag kramat klart alla burgare. Och när det är dags att salta peppra, för det kan bli lite kul. Så tjena, hej. All right. Vi har kramat till början, jag fick hjälpa Daniel också. Stack Daniel bakom kammen, skitsamma. Dags att salta. Så nu kör vi, testa den här varianten. Kommer det lysa också, det är lite coolt. Så, om vi inte har för mycket, känner jag. Den här rackan, vem är den till i frågan? Ja, det är du som är störst. Är det jag som ska ha den? Daniel, här är två till dig. Nej. Alltså jag var typ lowkey seriöst där också. Det där är nice, och så har vi lite peppar också. Boys and grills, följ med. För nu drar vi hit. Sorry, nisse där. Det gjorde jag, förlåt. Då lägger vi den där. Perfekt, och så har vi Tjena. Bam, nu ska vi faktiskt öppna upp den här grillen och kolla vad den går för. Den är på 250-40 grader någonting. Alltså man vill ju, alltså jag kommer inviga hjärnet nu här. Det är, okej, okay, jag kör den inte största, men vi kör den. Alright. Lyssna. Åh, vilket jävla ljud! Oj! Den här var jävligt stor, men vet du vad? Akta mannen, säger jag bara. Nu har vi en ny cam, för min Sony är tyvärr tubbatteri. Så nu håller jag på brelet här. Nu ska vi lassa på en burgare till någon. Och jag känner så här. Vem vill ha den här rackan? Min tryffel? Inte jag. Ja, jag kan ta den. Du kan ta den. Okej, Kåre, vill du ha en tomatskiva på din? Gärna. Du vill ha en tomatskiva? Mm. Enkel burgare är alltid godast. Eller vill du ha dubbelkött? Du kan få dubbelkött om du vill. Kan jag få starka då? Vill du ha en stark? Ja, en stark. Och nu tror du att nu är det klart, men det är det inte. Det är en tryffelburgare. Då ska du ha tryffel överallt. Det här har jag lärt mig nu under min tid i Skåne, att båda locken ska ha sin dressing liksom. Varsågod. Så det här är bara att börja hugga in. Taste. Då, alltså. Ja, dra en taste på den här. Bra tugga. Oh, kolla, bara rinner på handen. Oj. Det bara, oj. Var det nice? Alltså. Det var nice, riktigt. Ja, men fan vad kul då. Tjena, hej, vad hände? Fan vad kul att ha just det här. Jag har inte testat att börja nu, alla här andra. Okej, boys, allihopa, alltså ärligt nu, var det nice eller inte? Nej, det var riktigt nice, ska inte ljuga. Tack, Ljungan, Jule, f*** you. Theo, var det gott? Ja, som fan. Ja, kul att höra. Daniel, var det gott? Lite en fråga, 100%. Okay, nice. Och Kåre, vad tycker du? Magiskt. Det var magiskt. Helt magiskt. Okej, jag har inte testat någonting själv nu, så jag tänkte, nu är det min tur helt enkelt. Så jag tror jag vet inte om de har ostats klart. Nu är det dock bacon här på mina, det hade inte ni på era. Jag smäller på den, sen funtar jag på att köra en tomatskiva. Sen funtar jag på, ja men vi kör nog. Där köttet också. Här har vi, första början. Jag käkar jord på den här grillen. Nu kör vi. Den har inga bacon, den har tomat, två kött. Oj, jävlar vad det är inne här. Ja, och lite goda grejer. Inga bacon. Oh!
Där. Ni måste testa Green Galaxen. Det är grejer. Det var det vi hade Samuel. Som alla haft det på. Den här var skitgård. Ni hade aioli. Nej, jag hade aioli och det också. Ja, men inte bara den. Det här var riktigt gott. Så här ser det ut inte i. Den är inte helt, helt well done. Men nästan helt well done. Det är som jag vill ha mina. Typ sådär. Det är inte medium rare. Det är inte well done, men det är emellan. Ja. Jag tycker det var perfekt alltså. Det här är en hyllning för att Joppe inte är här, för han är i Göteborg nu, kunde ta sig hit. Det här fick jag av han i studentpresent. Så det här är en hyllning för dig Joppe. För John. För Joppe. För John. Nu ska vi käka vidare. Så jag säger bara skål på er. Så här ses jag, när det kanske är dags för något till att daska sig upp på grillen. Vad vet jag? Vad f*** vet jag egentligen? Ingenting. Grejen med Weber är ju det. Fan, det är ett kryp här inne. Fan, nej. Tjena, här på jag. All right, vi ska faktiskt bada lite bastu nu, så det kommer bli nice. Nu kommer lite musik här i bakgrunden, så du måste tyvärr avsluta videon. För annars blir det copyright och då får inga pengar på videoserna. Och det är skittrångigt, då kan jag inte hålla på med YouTube. Nä. Dina mytar. Kolla fan, kaggen är borta. Åh, jävlar, kolla. Är det nej, jag får inte dra ett e-mack med öra. DJ. Dina mytar. Här inne sitter vi och, jag vet inte hur mycket man kommer se nu, men det här inne vi sitter och. Ja, det kommer vara inbytt direkt. Jag tror inte bara se ett skit här. Åh, jävlar! Skål för Weber! Skål för grabbarna! Skjut ner. Åh, en! Fulle! Softa! Skål för Weber, grabbar! Weber!